velkommen til Sveriges julekalender. Ja, i dag er vi kommet til 10. desember. 10. desember, ja visst. Og dagen i dag er jo en viktig dag på mange måter. Det er jo i dag Nobels fredspris deles ut. Så det har vi tenkt å markere her i studio, og i tillegg er det FNs internasjonale dag for menneskerettigheter. Litt om 10. desember. Og dagens tips idag, det handler om den här maten. Vi är lite fredsprisspecial och lite Kina-special. Och det här har lärt mig av mina kinesiska kompisar. Det är vårrullar, väldigt gott. Med rispapper och risnudlar och massa grönsaker i. Så kan man doppa de här i goda grejer. De är mycket godare än vad de ser ut, om ni testar det. Och det är en bra tips nu i juletid att äta lite mer lätt mat så att man inte blir helt så tung och rund av all julmat. Mixa med lite mer fräsch mat. Vill du, André, räcka luckan? Då kan jag prova det. Nobelcenter. Hej, nu är jag på Nobels fredscenter. Jag står här tillsammans med den norska fredspristagaren Nansen. Och jag är här för att jag ska träffa Kristi Svenning som ska berätta lite om museet och om själva Nobels fredspris. Ja, här är det vi kallar den elektroniska vägavisa. Den är 5 sådana skärmar och där kan du för det första slå upp på de enkeltvinnerna som du då liker eller inte liker eller de du som fick prisen det året du blev född för exempel. Och då är det så att nu har vi den på norsk här, men vi kan ta den spaken här. Så. Och då blir det på engelsk. Och så går det på alla här. I tillägg till att ha bara artiklar så har vi också någon animationer för exempel, och vi har för exempel vår vän inne med Angar Matai som vi har plantat där. Eller någon av de allra största hjältarna våra, la oss ta, alltså de som på något sätt verkligen är fredsprisen, de som är mest känd för. La oss ta för exempel Martin Luther King, som illustrerer det godt. Da får du også da hans mest berømte tale. I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created. Og så har vi da lagt oss inspirere litt grann av dere, det julekalender. Ska vara lite glad då. Vi tar ett litet citat från Dalai Lama, som var den allra första fredspristagaren som besökte oss, och vi öppnade i sommaren 2005. Och han säger att lycka är inte något som lagas för dig, den springer ut av dina egna gärningar. Och det kan vara bra som det för jul. Men här är det i alla fall väldigt många ting att finna ut av, det är mycket att lära. Du kan gott vara mycket du kan vara sint för. Det är inte alla fredspristagare du är nödvändigtvis så enig med. Men du kan i alla fall gå hit och få lite påfyll på argumenten dina för varför du då är enig eller uenig med vedkommende och Nobelkommitténs tilldelinga. Så det kan vara en också fin måte att göra det på. Yes, det var ett flott inslag. Ja, det var det. Så där går det an å gå och besöka hvis det går i Oslo en dag. Kan absolut anbefales. Da har vi fått innsett ett kort idag också. Här står det selvfølgelig en jule/adventshilsen fra et snøigt Paris. Akkurat nå koser jeg meg på konsert. Dagens spørsmål. Hvor mange konserter kan man gå på en uke? Det er ikke dagens spørsmål fra Studio, men det er da dagens spørsmål. Fra Freya Lina. Kom litt sent, Gorten. Det var veldig trivelig. Ja. Men da kom jeg fast fram, så det er fint. Ja. Jag kom också fram. Ja, fram. Innan vykortet. Ja. Men dagens spørsmål, det er litt relatert til 10. desember og Nobel fredsprisutdelingen. Det jeg lurer på, det er hvem var det som fikk den første Nobel fredspris? Og i hva år var det? Hvis du vet svaret på det,
Så sender det til jul@no.csv.org. Ja. Ja. Då ses vi imorgon. Ha det godt. Ha det bra.